vi har valt att polisanmäla det, att det har varit ett otillåtet spelande på våra matcher. Och det är alltså de krafterna som ligger utanför. Det är det vi polisanmäler, att vi är utsatta för detta. Så det är inte våra spelare vi har polisanmält. Vad är det som har gjort då att ni faktiskt har stängt av spelarna? Ja, vi hade ju misstankar mot spelarna, och sen då sa vi att då blev det ändå, och det sa jag redan från början, att anledningen varför vi stängde av dem var det också att då blev det en, vi tyckte att det blev så konstig situation i truppen, så det var bättre att de då inte var i truppen. Från att från början stängt av och därmed misstänkliggjort Bill Halvorsen och Liridon Lecce verkar Boys klubbchef Mats Aronsson nu snarare vara mån om att skydda dem och inte gå händelserna i förväg. Sen kommer det ju att kopplas in en åklagare som kommer att försöka undersöka detta, ta hjälp av förbundets utredningar och ta hjälp av det materialet som UEFA har. Vad som händer i nästa läge, det vet jag inte. Men det är inte själva, vi polisanmäler inte dem som, om det nu skulle vara några misstänkta, det är ännu inte den får polisutredningen visa. Att det inte har påverkat, om jag säger det, så ljuger du rätt så rejält faktiskt. Varje spelare tar ju detta här olika ju, och vi i ledarstaben tar det också lite olika. Men vi har försökt liksom få samma gänget. Liksom, vi vet hur situationen ser ut, hur den är. Och vi försöker jobba på så gott det går. Men någonstans är det klart att det går liksom, besvikelse och allt sånt här. Men vi måste vara professionella och lägga det sidan om. Ju. Och tycker vi har gjort här ganska bra faktiskt. Som om det inte vore nog med den eventuella spelskandalen så slåss Boys för sin existens i Superettan. Visst, man ligger ovanför kvalsträcket inför sista omgången, men förutsättningarna är långt ifrån optimala. Värnamo och Varberg möter Örgryte respektive Brage, samtidigt som Landskrona tar sig an Sundsvall som jagar en direkt plats till Allsvenskan. Boys har 6 raka förluster och 4-19 i målskillnad på dem. Förutom de av klubben avstängda spelarna är Kristoffer Tapperholter skadad och Alexander Tkach osäker till spel. Dessutom är Max Mölder sportsligt avstängd. Vi måste få bort våra individuella misstag. Det har ju straffat oss rejält den här säsongen, kan man väl säga. Men formen kan vi egentligen inte klaga på, utan vi skapar våra chanser. Vi skapar många chanser. Vi ska bara få dit bollen i holken här. Men det ska vi se till att rätta till på lördag. Kanske den viktigaste matchen som jag kom till Boys i alla fall. Med störst betydelse. Så det blir en spännande utmaning, men kommer ni vara lite nervöst innan nästa? Hur pressade känner ni er just nu? Ja, så pressad som man är i en sån här situation, tror jag. Varken mer eller mindre, tror jag. Utan man får försöka slå det åt sidan lite. Sista matchen, kanske. Nej, det är sista matchen. Ja, absolut, det är det vi siktar på. Det är det vi kommer att spela en match för detta året, Tibor.